Du är artist nu. Ja. Men vad är jag för någonting? You're the fucker. Idag är det presentatören Nassim Al-Fakir som vi jobbar. Presentatör. Eller? Programledare. Vad är jag idag? Ja, vad är du för något egentligen? Men jag står i en lift. Den är också rätt mäktig. Vänta. Där är... Och där kliver jag av. Vem är... Vad är min roll egentligen? Vad heter jag? Vad är min... Du är artist, eller hur? Ja. Men vad är jag för någonting? You're the fucker. Vad gör man när man gör det jag ska göra? Vad är det jag gör? Varför? Heter du konferensier? Det jobbade jag med långt innan jag blev showman. Va? Ja. På riktigt? Ja, jag gjorde konferensier ju. Som Sean Banan? Nej, eller jo, det var lite svårt. Jag filmade mig. Nej, jag håller på. Visst, jag kan filma. Så här gjorde vi alltid när vi var små. Vi filmade, skrev ett, zoomade ut med. Okej, heter det programledare eller heter det programledare? Vem fan säger programledare? Svenska språket, alltså herregud. Nej, det här är så bra. Ska nu ska få du få lära dig svenska språket av Sean Banan. Alltså herregud. Al-fucker, kan du inte svenska? Heter det programledare eller heter det programledare? Vem har sagt programledare? Vem säger programledare? Vem har sagt det? Program? Vem säger program? Vasastan har fuckat din hjärna. Heter det program eller heter det program? Man hör ju inte skillnaden. Vad folk så här ligger till. När man blir så snygg att man börjar posta bara bilder på sin kropp på Instagram, då tappar man några hjärnceller också. Det är det så? Finns det stryken? Ja, ingen panik. Ja, men grymt. Jag behöver stryk igen. Programledaren behöver stryk. Är det så? Gott folk, det finns ingenting som heter program. Det heter program. Man kan inte leda ett program. Om du inte har ett gram med po. Hur mycket, vad heter det? Hur mycket på en, ett, liksom. Alltså hur mycket, jag vill se en tävling. Er två, jag menar. Hur många blåstag? Och du, shit, vad mycket luft. Du tar, låter hela tiden här. Det här var mäktigt. Snart svimmar jag, Alice. Och shit, vad sjukt. Hur många var det? Två. Thank you.
om. Du vet att jag vill ha dig, kom och ta av dig. Se mig om, men du ser din annan händer. Ge mig om, jag vet att du kan se mig. Jag bara be dig, en blick av dig. Jag kommer kunna leva ett år. Ge mig om, ge mig om, ge mig om. De säger att de älskar dig. Tack så mycket, DJ Shark! Vad säger du? Han vill bli ihop med dig, han vill gifta sig med dig. Alltså på riktigt, vad är det för buss? Det här är, vad ska man säga? Det är ingen buss, det är våran andra hem. Panetos Man Cave. Det hade händer. Kan du spela? Kan du spela? Vill du ha något att dricka, en Red Bull kanske? Varför inte? Men på riktigt, vilken hela buss ni har på riktigt? Det är andra hemmen. Hej Oscar. Får jag filma lite och fråga till? Det är okej, jag filmar dig. Du är så sjukt snygg med ditt skägg. Nej, men jag tycker jag riktigt inte. Jag kan inte ta en bild på dig. Vad heter det jag gör idag? Konferensier. Är det konferensier eller konferensier? Yes. Konferensier på franska. Konferensier på svenska. Va? Konferensier på svenska. Och konferensier på franska. Konferensier. Och här kommer hon, en stor varmattör! Jag ska inte krångla till det mer. Om jag heter konferensier eller konferensier, programledare eller programledare, presentatör, artist, entertainer, whatever. Vad jag än kallas för när jag jobbar, just som exempelvis det här jobbet, så bara gå ut och vara mig själv. Nasir! Ah, fuck you! Svårt att säga hej då, va? Hur slut för idag? Okej. Okay.